Hej, Lukas Högberg. Nu ska vi prata om ryck. Det är en av lyften i tyngdlyftning. Och då kommer vi börja idag härifrån höften, som är själva klippläget där man skjuter ifrån stången sen upp så högt du kan så att du sen kan dyka under och fånga den. Och du kommer börja med här, när du lägger stången i höften, att du skjuter bak i rumpan, skit på vägen brukar jag säga. Härifrån så hänger man ner och låt stången följa låren hela tiden, känna att du har kontakt. Och för att göra det så måste du skjuta bak rumpan så att den kommer in i rätt position och ha bröstkorgen på andra sidan av stången. Så när du kommer ner här, börjar härifrån, går ner förbi knäna, fortfarande lodrätta underben. Och härifrån, när man kommer förbi knäna så börjar man långsamt att sätta sig ner och komma in i den här positionen. Och här är egentligen startpositionen. Men varför vi gör den här övningen för att börja från höften, det är för att lära in själva rörelsen som vi ska göra sen. Så när man kommer här, samma väg upp, på bakknäna, in stången, så jobbar man in stången mot höften och härifrån så hoppar man och fångar. Och det som kommer hända här, när vi startar från backen, kommer stången ligga lite längre fram på foten, men fortfarande vikten ska gå igenom hela kroppen. För att få in den lite närmare här, där vi är som starkast, så kommer vi trycka bakknäna, så stången kommer gå snett in i höften. Så du ställer oss här, kommer stången gå snett in i höften och sen så kommer vikten vara centrerad i höften här när vi skjuter på. Sen som sagt bara hoppa och fånga. Get some results, I wanna get it now. I made my decision, my health and my vision. I'll raise some doubts. Tack för att ni tittade på mitt klipp. Hoppas ni fick ut någonting utav det. Och vill ni se mer i framtiden så tryck på prenumerera-knappen. Prenumerera. Men nu sa jag rätt. Bra, vi kör det. Ja, vi kör det.